Domstolsverket håller på att digitalisera sig. På Domstolsverket är John Lagström, IT-strateg. Kan du berätta lite kort om vad Domstolsverket gör och hur ni arbetar digitalt? Ja, vi är ju en central servicemyndighet för alla Sveriges 82 domstolar som är utspridda från Ystad till Haparanda egentligen. Och där har vi centrala funktioner. HR, kommunikation, ja, säkerhet, fastighet och även IT då. Och hur vi jobbar digitalt, vi håller just nu på att utveckla brottmålsprocessen eller att digitalisera brottmålsprocessen, vilket vi tror kommer ge stora effektiviseringsvinster i verksamheten. Varför det här då? Det är ju en ganska så, ur ett samhällsekonomiskt perspektiv så är det en ganska dyr process. Och det är flera myndigheter inblandade också i det. Så att det handlar om att hjälpas åt lite också i det avseendet. Och man har allt att vinna på att försöka snabba upp den här processen också. Utöver det så jobbar vi ju även med e-arkiv. Vilket också är någonting som vi förväntar oss kommer ge stora effektiviseringsvinster. Vi har även ett initiativ där vi kontinuerligt utvärderar ny teknik. Om man ska titta lite mer IT-specifikt då. För att kunna utvärdera ny teknik och ta ställning. Idag är det väldigt viktigt att ta ställning när det kommer nya tekniker. För att inte ta ställning är också ett ställningstagande. Och där vill man gärna vara aktiv och inte sitta på avbytarbänken helt enkelt. Okej. När du säger ny teknik, är det typ AI och sån teknik ni tittar på eller? Delvis ja. AI är ju liksom intressant för liksom alla verksamheter. Vi är inte undantagna. Vi lever ju i en värld där många av våra parter, till exempel i mål, använder sig av AI för att skapa material som vi sen ska ta del av. Det man ska ha med sig tror jag in i AI-debatten är väl att vad det gäller beslutsfattande så är AI inte så utvecklat egentligen som man kanske hade velat. Vi kan ta exemplet, jag läste i DI idag på morgonen till exempel att du kan fråga Siri eller Alexa om vad det blir för väder, men de kan inte svara på följdfrågan om jag måste ta med mig ett paraply liksom. Och det tycker jag är ganska talande exempel på var AI är. Däremot så finns det stora effektiviseringsvinster tror jag för alla verksamheter, för att kanske titta på schemaläggning, mötesbokning, ja, sådana saker. Lite framtidsperspektiv då. Hur tror du att er verksamhet har utvecklats digitalt? Vad kommer ni göra framöver? Säg om 3 år, hur ser det annorlunda ut då? Jag tror vi har kommit en bra bit längre med brottmålsprocessen. Vi kommer ju även ha levererat ett flertal andra e-tjänster vid den tidpunkten. Och rent IT-internt så kommer vi ha effektiviserat och automatiserat ett flertal processer också. Okej. Okay. Lycka till och tack så mycket. Tack så mycket.